ansvaret för attentatet lägger jag på attentatsmannen, attentatsmännen och den ideologi som driver dem i första hand. Men det finns ett politiskt ansvar i att det här, just det här dådet kunde ske. Han pekar på hur avvisningar verkställs och hur man hanterar förvar av de som inte får tillstånd att stanna i Sverige. Om du hade varit statsminister, hade det aldrig hänt då? Så kan man inte säga. Jag tycker inte att man ska göra det heller. Jag tycker att när man lyfter den här debatten så ska man ändå göra det med viss dels respekt för det som har hänt, för de som är drabbade. Men man får heller inte vara rädd för att lyfta det politiska ansvar som finns. Partiledningens tankar om ett samarbete med Moderaterna är rejält kontroversiella i delar av partiet. Men på Långholmen verkade många vara för. Jag ser väl bara positivt alltså på samarbete mellan Sverigedemokraterna och Moderaterna. Ja, de står väl ganska lika i många av våra frågor, så att det ser inte jag som något hinder. Jag tror vi skulle vinna mycket. Vi kan föra, för de har övertagits mycket av Sverigedemokraternas idéer. Då får vi mer genomslag och vi kan, ja, vi slipper driva frågorna själva då, helt enkelt. Utan vi får mer en politisk tyngd och kan få en majoritet i riksdagen. Mycket av talet handlar om kritik av etablissemanget. Men hur nära etablissemanget är han själv egentligen? Du har varit partiledare i 12 år och hög lön. Är det inte ditt etablissemangsvarning på det? I formell mening så ja, jag sitter i Sveriges riksdag. Ibland händer det till och med att jag äter middag hos kungen. Det är klart att jag i det avseendet skulle kunna vara en del av ett formellt slags etablissemang. Men det är inte det jag pratar om. Jag pratar om en värdegemenskap som omfattar den politiska eliten, journalisteliten, kultureliten och så vidare.